Det bästa med Filmhörnan är att det skapas en mötesplats för filmskapare och att det är så spritt att det finns allt ifrån nybörjare till ultraproffsen som har gjort i storproduktioner. Filmhörnan för mig har ju alltid funnits med där i bakgrunden när man växte upp som ett välkommet inslag i Karlstads kulturliv. Att det finns ett forum för filmare och även skådespelare. Första gången jag var med här var 2016 och då lyckades jag vinna bästa specialeffekter som pris. Och för den lilla killen jag var då var ju det helt fantastiskt och motiverande. Stämningen här verkar vara så kollegial. Och att man jobbar här och filmskapare och branschen jobbar för att hjälpa varandra väldigt mycket. Det var coolt att få se en på en stor bioduk. Det var mycket coolare än jag trodde det skulle vara. Det var pirrigt och kul. Filmen är viktig.